Jag bara säger och jag lider med min tjej också som får massa skit av fucking jävla Fröberg. Fröberg såg ju kul för en suger balle. Han vet inte vad han sagt, men han vet inte längre vad han ska göra. Det skjuter honom i skallen, så kanske han kommer och tar mig sen. Men jag har mer fans omkring mig, så kan ställa upp i vårt höger mur. Så kommer stå till att i hans böger i buren. Så fattar norr, han fattar ingenting. Så detta är jag som bara ballar omkring. Så fattar norr, fattar ingenting. Så ballar han omkring. Bara så ligger det till. Ja, man. Nani?